Ja, idag ska vi ta och titta på skärminspelningsverktyget Loom. Ett verktyg som passar alldeles utmärkt att använda sig just på en Chromebook. Och vi lägger in adressen här. Jag skriver in den. useloom.com. Då kommer vi till deras sajt som ser ut så här. Och vi börjar med att installera programmet, eller tillägget som det är. Och klicka just på lägg till tillägg. Och då ser vi att det hamnar en liten ikon här uppe, Loom-ikonen här uppe. Trycker bort en rutan så. Och sen så måste vi logga in, och det gör vi genom vårt Google-konto som är kopplat till Maps. Trycker på den så. Och trycker just på vårt konto. Och då kommer man in på deras sida, så här. Då har vi även vårt konto här uppe. Man kan göra ett par olika inställningar via account settings, men det låter vi vara just nu. Och man kan logga ut. Det finns ett gäng andra inställningar man kan göra här inne och en del aktiviteter man kan ta vid också, men vi låter det vara så länge. Men det vi vill göra är att spela in just en liten film, så att vi trycker på Loom-ikonen här uppe. Och då uppenbarar sig ett litet fönster här nere, men man kan göra ett par olika inställningar. Capture, mic och camera. Men vi låter det vara. Och så tittar vi här nere. Där har vi ett litet fönster för webbkameran. Man kan flytta runt lite grann så här. Ja, men vi väljer att sätta den här. Och den kan man alltså ha på eller av just för om man vill vara lite mer visuell i sitt anförande här. I det man spelar in. Och vi tar start recording. Väljer hela skärmen. Det är det vi vill spela in här idag. Dela. Och då kör själva inspelningen igång. Och då ser vi att vi har ett litet räkneverk här nere till höger. 10 minuter på sig har man. Här uppe har vi tillbaka till camera settings om man vill göra det. Om man inte är nöjd med filmen så kan man ta cancel recording. Här nere är man väl färdig, vilket vi är strax. Så trycker man på finish recording. Och så pausa om man då vill köra igång den igen. Här nere kan man välja att ta bort menyn om man känner för det. Och där är vi ganska nöjda, så jag tycker att vi trycker på finish recording där. Och då får vi en liten ruta där man kan se filmen. Den laddar lite grann där. Så där, då har vi kommit in till den här sidan där vi kan alltså se vår film. Så är vi nöjda med den helt enkelt. Nedantill kan man skriva lite instruktioner om man nu har det. Alternativt kommentarer som man vill att mottagaren ska få ta del av. Väljer man att dela filmen inom den här sajten så kan man lägga kommentarerna här uppe i det fältet där. Eller om man vill dela den, vilket man kanske vill i detta fallet, så trycker man på share här nere. Och det finns ett gäng olika möjligheter. Antingen tar man länken, så man kan sedan välja och posta lite vad man känner för. Bära in den genom embed code. Dra den via Twitter, Facebook, eller det som vi kanske gör oftast här i detta fallet är Gmail. Trycker jag på den här nu, så kommer man direkt till din egen Gmail. Som du har i Google Apps. Och då kan man välja mottagare. Och då ser man att den är inbäddad i det här fönstret. Och sen så är det bara att skicka. Så fungerar det. Inte konstigt än så. Så lycka till med era filmer.